Hos barn som föds vaginalt kommer de allra första bakterierna från mamman. Men bröstmjölk, eller ersättning som liknar den, får en ny grupp bakterier att växa till. Bröstmjölksälskarna. De trängs undan så smått när smakportioner introduceras. Och när maten blir allt mer vuxenlik försvinner de till förmån för till exempel bakterier som kan bryta ner fibrer. Först i tonåren är alla viktiga tarmbakterier på plats och tarmmikrobiotan räknas som vuxen. I mer än 50 år håller den sig relativt stadig för att sen på ålderns höst minska i mångfald.